Hej! Dagens video kommer inte att bli speciellt lång. Och dagens video kommer att handla om smink, skönhet, kläder. Som min kanal vanligtvis brukar handla om. För idag ska jag genom min kanal och mina följare sprida en helt ny challenge som heter Pop to Stop. Den 25-28 november kommer barn från hela världen samlas i Södertälje och medverka under en väldigt ny konferens. Children's Climate Conference. Denna challenge är väldigt enkel och väldigt barnslig. För jag ska genom denna här ballong visa för er vad som händer med vårt klimat när vi släpper ut allt för mycket koldioxid. Shit! Wow! Ja, där ser ni vad som händer. Det går åt pip. Ja, det går för jävligt helt enkelt. Så jag vill utmana alla er där ute. Jag vill att ni ska utmana era vänner och folk som ni vill helt enkelt ska det här och sprida Pop to Stop. Jag utmanar några YouTubers som jag utmanar Sash, jag utmanar Manfred, jag utmanar Anti, jag utmanar Tuva Helgesson, jag utmanar alla er där ute som vill göra detta och som vill sprida ut av budskapet. Ni kan göra det via YouTube, via Twitter, via Instagram, via Facebook. Ni kan lägga ut på bloggen. Så länge ni sprider detta här och stöttar Children's Climate Conference så är jag nöjd. Det kommer ligga en länk i min beskrivning så att ni kan få mer information om den här konferensen. Och glöm inte hashtagga Hashtag pop to stop. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Och till nästa gång så får ni ha det superduperduperbra. Och så ses vi snart. Hejdå!